Hej på er och välkomna till dagens mattefilm som är den fjärde delen av filmerna om rationella tal. Och hittills har vi tittat på bråktal som en del av en helhet där en nämnare anger hur många lika stora delar helheten är indelad i och en täljare som talar om hur många av dessa delar då som är markerade eller skuggade eller målade. Idag ska vi titta på bråktal som en eller flera delar av ett antal. Tänk dig då att vi har 24 stycken godisbitar. Matilda ska ha hälften eller en halv av dessa godisbitar. Och för att beräkna då hur många godisbitar Matilda ska ha så delar vi alltså 24 i två lika stora delar. Det kan man göra även så här då på bilden. Vi ser, eller vi kan räkna ut då, att 24 delat i 2 är 12. Så en halv av 24 godisbitar är alltså 12. Eller hälften av 24 är 12. Mm. Men Matilda ska ha 12 godisbitar då. Men Fredrik. Ja, Fredrik, han ska ha en fjärdedel av de här 24 godisbitarna. Och vi gör ju naturligtvis likadant här då. Här ser vi en halv. Vi har tvåan som nämnare. Vi delar med två. Här har vi fyra som nämnare. Vi delar ju då alltså 24 med fyra. Och 24 delat till fyra är 6. Det kan vi också göra på det här sättet, så att vi ser att det blir 6 stycken godisbitar i varje hög då, så att säga. Så Fredrik som ska ha en fjärdedel av 24 godisbitar får alltså 6 stycken godisbitar. Arvid, han ska ha en åttondel av godisbitarna. Och då förstår ni säkert att vi tar 24 och delar i 8. Vilket ju då är 3. Vi kan ju även göra det på bilden. Då kan vi göra så här. Delar vi det i 8 delar. Och vi ser att det är 3 då i varje hög. Så en åttondel av 24 är lika med 3. Vi tar 24 delat till 8. Okej. Vi har ett par andra exempel här. Kan lägga över här. Nu ska vi se. Blir det med? Är det i fokus? Ja, det ser okej ut. En kompisgrupp då har samlat ihop 36 stycken frimärken. Sandra har bidragit med 2/9 av frimärkena. Hur många är det då? Ja, 2/9 av 36. Som vi gjorde i förra exemplet så kan vi börja med att dela 36 i 9. 36 delat i 9 är ju då 4 eftersom 4 gånger 9 är 36. Så 1/9 är ju alltså då 30, förlåt, 1/9 är 4. 1/9 av 36 är 4. 2/9 är ju då givetvis 2 gånger 4. Alltså 8. Vi kan ju dela in det här då. 3. Då ser vi att vi har 9 högar så att säga. Och i en niondel av 36 är 4. Då måste 2 niondelar av 36 vara 8. Man kan även skriva, ni ser ju här att vi skriver som 36 delat till 9 och så får vi fram kvoten 4 och sen multiplicerar vi 2. Vi kan skriva det här i en och samma uträkning. Oj, 32 skriver jag idag. Jaha. 36 ska det ju vara då, delat gånger 2 delat till 9. Då kan vi direkt räkna ut ändra då 36 delat till 9 är 4, 4 gånger 2 är 8, eller då 36 gånger 2 är 72, 72 delat till 9 är 8. Då kan man få med allting i en uträkning.
Okej. Sista här då. 5/12 av 36. Pernilla har bidragit med 5/12 av de här frimärkena. Hur många är det? Vi kan ju börja då återigen. 36 delat i 12 är lika med 3, eftersom 3 gånger 12 är 36. Och 5/12, 1/12 är ju då alltså 1/12 är 3. Men vi ska ta reda på hur mycket 5/12 är. Då behöver vi ta 5 gånger 3 är lika med 15. Så 5/12 av 36 är alltså 15 stycken frimärken. Återigen då, så kan man ju skriva det som en uträkning på det här sättet. Det var vad vi hade att bjuda på idag. Vi ses igen i skolan. Ha det bra. Hej då.